Mötesdeltagare, jag har väl aldrig haft så stor anledning att samlas på arbetarrörelsens högtidsdag som idag. Sverige styrs av en högerregering. Vi går mot massarbetslöshet och den orättfärdiga högerpolitiken har fått fäste i vårt land. Kamrater, vi hörde nyss ordförande i arbetarkommunen prata om Littorins skitår. Anders Borg pratar om varje vinter. Vi har ministrar i den här högerregeringen som kommenterar och recenserar istället för att agera. Det duger inte. Och jag uppmanar regeringen. Kom ner från kommentatorsbåset. Ut på plan. Ta ansvar för Sverige och för jobben. Att krisen är global och har globalt ursprung är inget försvar för att inte göra något. Politik handlar om vilja och att ta ansvar. Agera, ta initiativ, bekämpa jobbkrisen. Kampen mot arbetslösheten är det viktigaste. Lyssna på oss. Vi har över 100 förslag som du kan sätta i sjön direkt. Nästa år bedöms över 500 000 kvinnor och män vara utan arbete i vårt land. Värst drabbas naturligtvis de som redan är utsatta på arbetsmarknaden. Deltidsarbetande, kvinnor, ungdomar, invandrare, människor med funktionshinder. Män och kvinnor, tjejer och killar som nu riskerar att hamna utanför arbetsmarknaden. 12% arbetslöshet räknar regeringen själv med. Sverige har idag den näst högsta ungdomsarbetslösheten i hela Europa. Och den stiger snabbare här än i resten av Europa. Unga människor som är det här landets framtid ska inte behöva börja sina vuxna liv med att inte vara efterfrågade. De behövs i arbetslivet. Kamrater, jag har varit ute den här veckan på många arbetsplatsbesök i Värmland och i Dalarna. Och vad jag möter är en oro. Oro för jobben, oro för ungdomarnas möjligheter. Men också en oro för ett växande kontrollsamhälle. Idag står vi här tillsammans på 1 maj med uppgiften att visa att det finns ett alternativ till regeringen. Vi socialdemokrater vill ha en annan politik, en aktiv politik för jobb och rättvisa. En ny färdriktning för Sverige och en ny färdriktning för Europa. Full sysselsättning gäller, det har varit vårt mål alltid och kommer så att vara. Och nu är det viktigare än någonsin att vi står upp för det politiska målet. Att ha ett jobb innebär personlig frihet. Det innebär utveckling och gemenskap med arbetskamrater. Det innebär egen försörjning, att få göra nytta, att få bidra, att vara behövd. Arbete är en rättighet. Alla har rätt till arbete och att delta i arbetslivet efter sin förmåga. Men det betyder att vi måste ställa politiska krav på samhället. Det måste finnas möjligheter för alla att prova nya vägar, att vidga sin och fördjupa sin kompetens eller att sadla om till en ny yrkesbana. Hjälp att ta sig vidare är en viktig del i den arbetslinje som vi står för. Det är viktigt om Sverige ska hålla ihop och om vi ska kunna möta framtiden med nya krafter. Fler jobb är också nyckeln till en sund samhällsekonomi. Arbete skapar möjlighet för vår gemensamma välfärd. Därför är arbetslösheten ett enormt slöseri. Inte bara med individens resurser, utan för hela samhället. Därför, kamrater, står vi upp för jobben. Därför sätter vi jobben först. För rätten till arbete och utveckling. För ett Sverige som håller ihop och kan möta framtiden. Jobben först! Och mötesdeltagare, vi har vänt kriser förr. Ni minns det, jag minns det. Det är tufft och det kommer att krävas prioriteringar. Men vi vet också att med jobben kommer framtidstron. Vi sätter jobben först, vi vill investera i utbildning och kompetens. Det är dags för ett kunskapslyft som vi hade på 90-talet. Speciella insatser behövs för de unga. Vi säger investeringar i 90 000 fler sommarjobb för de unga. Ett ungdomslyft som ger unga med ofullständig examen möjlighet att läsa vidare.
Fler platser i komvux, i yrkesutbildningen och i högskolan. Vi säger ett trainee-program för unga inom välfärdssektorn i kommuner och landsting. Starta eget bidrag också för de unga. Vi vill investera i småföretag och entreprenörskap. Det är i de små företagen som väldigt mycket av de framtida jobben kommer att växa fram. Därför måste villkoren för entreprenörskap förbättras. Den här regeringen har gjort tvärtom. De har höjt skatterna för småföretagare. Det är helt fel. Vi vill istället sänka arbetsgivaravgiften för småföretag och göra dem möjligt för dem att växa, utvecklas och anställa fler. Vi vill bygga för framtiden. Sysselsättningen inom byggsektorn rasar. Nu är det tid att dra igång nödvändiga investeringar. Vi vill införa ROT-bidrag eller ROT-avdrag också för bostadsrättsföreningar och hyresrätter. Införa investeringsbidrag för att få igång byggandet av hyresrätter. Och inte minst, vi vill förstärka klimatinvesteringarna för att utveckla miljötekniken och skapa uthålliga jobb. Vi vill investera i rättvisa och ökad framtidstro. Hushållen drar ner på den privata konsumtionen. Och tacka för det, svenska folket har ingen framtidstro. Här gäller det att vara rädd om slantarna. Vi vill stärka köpkraften för de av oss som har det tuffast. Pensionärer, studenter, barnfamiljer. Och mina vänner i PRO. Straffskatten för pensionärer måste avskaffas. Vi vill stärka kommunernas ekonomi. Kommunerna ska tillföras ytterligare 15 miljarder har vi sagt i vårt alternativ till budget. Och det gör vi för att bekämpa krisen. Om inte det sker kommer uppsägningarna att öka inom välfärdssektorn som kommuner och landsting ansvarar för. Men mina vänner, de här förslagen röstas ner i riksdagen. Därför att vi har en höger majoritet i riksdagen. Den politiska högern sätter skattesänkningar före jobb. De har sänkt skatterna för dem med de högsta inkomsterna, med de största förmögenheterna och de dyraste husen. Regeringen tycker att Sverige har råd att sänka skatterna med drygt 80 miljarder. Och mest för de som tjänar mest. Att låna pengar till investeringar i en kris, det är rätt, säger vi. Men att låna pengar till skattesänkningar, det är helt fel. Vi vill använda den politiska makten när vi får tillbaka den av medborgarna till att förändra samhället. Högerkrafterna, de vill störa marknaden så lite som möjligt. Och de vågar inte fatta de nödvändiga besluten. Och det är förödande när vi är inne i en kris. Jag vet inte om ni hörde det, men när finansminister Borg kom tillbaka efter toppmötet i EU, där man hade diskuterat hur ska vi gemensamt i Europa bekämpa krisen, så fick han frågan, hur tyckte du att det gick? Ja, det blev lite mer än vi hade tänkt oss, sa han. Socialistgruppen i Europaparlamentet och det europeiska socialdemokratiska partiet vill göra tre gånger så mycket som man nu gör inom EU för att begränsa krisen, för att skapa jobb. Socialdemokraterna i hela Europa är överens med Europafacket om ett program för att bekämpa krisen. Och det handlar om regionala jobbsatsningar, program för klimat- och infrastrukturinvesteringar och kompetensinvesteringar. Det handlar också om att vi måste reglera finansmarknaden för att förebygga nästa kris som kapitalismen kommer att orsaka. Träffar ni någon idag som säger att vi ska inte reglera finansmarknaden? Jag träffar ingen. Med girighet och flockbeteende så har finansmarknadens aktörer drivit oss in i en ekonomisk kris. Nu måste vi ta i med hårdhandskarna och sätta upp ett hållbart regelverk för finansmarknaden i Europa och globalt. Det är en av uppgifterna för en ny och röd majoritet i Europaparlamentet. I Sverige har vi en höger som ger till de som redan har och försämrar för de sämst ställda. Och en höger som inte vågar störa den fria marknaden. Mina vänner, när den moderata finansminister Borg anser att Sverige och Europa inte har råd med fler jobb, då blir det tydligare att Sverige inte har råd med en moderat finansminister.